Hej allihopa och varmt välkomna tillbaka till Eddie Nice, din svenska Poketuber-kanal. Det är så här att vi ska fortsätta med Obsidian Flames idag. Och vi ska öppna upp ett par paket från den här boosterboxen. Så dessa är det vi ska öppna upp, riktigt spännande. Vi har ju haft lite blandat med tur från det sättet. Men jag vill också påminna om att det har ju varit en giveaway från förra veckas video. Där vi lottade ut dessa pins som jag visar den här nu för kameran. Ja, men sådär. Just den här också, jag har glömt bort den. Bumblebee också. Plus promokorten som ingick från de här Shining Fates-öppningen från förra veckan. Riktigt roligt. Vinnaren av den här personen som har dragit hem den här vinsten kommer vi berätta som i senare i en video. I den här videon. Gud, jag kan inte snacka. Men nog om det. Vi ska sätta igång på en gång. Jag kommer tillbaka till det senare. Jag vill bara tacka Shining Cards för att ha kunnat göra den här videon tillgänglig. För det är därifrån jag fått Obsidian Flames. Riktigt, riktigt kul. Och stort tack för det för Shining Cards. Är det så att du är på jakt efter Pokémon-produkter, det kommande Paradox Rift eller Obsidian Flames eller Paldea Evolved, eller till och med det som kommer nu här alldeles strax, 151-sättet. Gå in på shiningcards.se. För det är nämligen så att, ja, det är där jag skaffar mina grejer. Och varje gång man beställer någonting därifrån så får man troligtvis hem någonting mer i sin beställning. Kanske en ytterligare boosterbox, kanske någon V-box, vem vet. Det får du se när du beställer därifrån. Så stort tack, Shiny Cards. Just det, vi måste göra så att innan vi gör så att vi kollar och gissar på Energy Guess Game, så är det så att när vi gissar rätt på Energy Guess Game, då ska vi alltså Boob Snoop Pikachu, we love you. Eller hur? Vi gör en bara för skojs skull. Så Boob Snoop Pikachu, we love you. Vi lägger fram, vad blir det? Just det, var en till framsidan nu, ja. Sådär. Och jag tycker vi visar på lite fire, var därför. Det var metall, så nästan nära. Vi går vidare. Timpole. Vi har Surskit. Numel. Graveyard. Patrol Cap. Oh, ja, det är den där. Blossom. Pokémon League Headquarters. Oh, en Charmander i reverse. Riktigt, riktigt fin. Jag gillar den. En Squawbite efter det. Och sist en Vespiqueen EX. Riktigt, riktigt ball. Vi har fått en riktigt fin hit i första paketet för den här videon. Ingen hit som jag haft på min önskelista direkt. Men en som jag faktiskt uppskattar mer än jag trodde att jag skulle göra. Den var nice faktiskt. I fint skick också. Riktigt, riktigt tjusigt. Vi lägger in Vespiqueen här. Vi hoppas att vi drar fler hits som Vespiqueen i denna video. Vi går vidare. Revavroom. Döljer någonting gött här i. Jag är så taggad på 151-sättet. Just de här starter Pokémon Full Art sen på Bulbasaur, Charmander, Squirtle. Och hur de går vidare i sin utveckling. Wartortle och så vidare. Alltså Blastoise. Usch, jag är så taggad för det. Jag hoppas att ni reagerar också. Vi ska öppna upp där i kanalen. Lightning. Det blir fighting. Då ska vi se. Litwick. Audino. Charmander igen. Dratini. Lycanroc. Var riktigt cool i den här bilden. Probopass. En Ninon. Diglett i reverse. En Paldean Clodsire. Och efter det så har vi en Clove EX. Så vi fick en ytterligare hit i paketet direkt efter. Inte min favorit, men det är ändå ett kort som ska in i sliv och som ska läggas in i min perm. Grejen är, jag har det, ingen perm just nu. Jag väntar på min nästa leverans från Shiny Cards. Det är inte så att jag nästan står och väntar, men den ska komma med min 151-beställning. För som sagt, vi ska ju öppna upp den här tillsammans. Då ska jag få en liten perm för att lägga in alla korten från Obsidian Flames. För just nu så låter de bara ligga på andra sidan den här. För jag har ingen bättre plats att lägga dem på. Men det ska bli kul att bara peta in alla kort i rätt binder senare. Vi gör så, slänger fram kodkortet, första kanliga som gäller. Slänger fram en, jag tycker vi borde gissa på Leaf Green nu. Nej, det gör vi inte. Det är Basic Energy of Darkness, Tynamo, Phantump, Vulpix, Froakie, Lunatone, Serena, Lycanroc. Jag hoppas verkligen att den här kameran för ansiktet spelar in nu, för det har varit så himla mycket problem de senaste veckorna. Att den inte spelar in eller att den är typ raderad på en gång. Och det bara försvinner mitt i videon. Det är så frustrerande. Jag vet inte vad jag gjort för fel. Om det är någon uppdatering som har skett på den kameran. Eller på den här telefonen. I
programmet? Jag vet faktiskt inte. Och tyvärr så måste jag vara och säga att jag har inte haft tiden för att liksom forska in i det heller. Psychic? Inte det. Men vi gråter inte för det. Oddish, Finisen, Herdier, Glimmet, Skarmory, Vogtrio, Darmanitan, Pallian Whopper, Arboliva och en Darkrai. Och jag vill ju tacka er för att vi har blivit så pass många här i kanalen. Så stort tack. Glöm inte till den här videon. Prenumerera på kanalen. Och kommentera också vilket som är ditt favoritkort från den här videon. Och för som sagt. Ju fler blir det, desto roligare blir det. Och jag tänker att det är dags att börja berätta vem det är som ska få hem den här giveawayen. Med alla pins som vi har här. Och jag kan ju lova att det kommer ju komma fler giveaways också. Så vinnarna av dessa promokort och dessa pins ser ni nu på skärmen. Så stort grattis. Glöm inte att skicka ett meddelande till mig på @edenice på Instagram. Så med vart jag ska skicka den här grejen helt enkelt. Så stort grattis. Och se till att ni prenumererar och hänger med för nästa gång det blir en giveaway. Riktigt, riktigt kul. Det är faktiskt väldigt roligt att bara ge iväg. Ja, men saker som giveaways och sådär. Det har gett mycket större liksom nöje än vad jag trodde att jag skulle få. Vatten, Leaf Green, Darumaka, Weasel, Bounsweet, Magnemite, Probopass, Vengeful Punch, Skarmory, Larvitar, Froakie och en Claydol. Pack Pain från det sättet, Claydol. 110%. Pikachu, vi måste gissa rätt på en Energy Gas game nu. Funkar inte så här. Och vad ska vi säga? Jag tycker vi kör på lite metall igen. Nej, det var en Fire. Rhyme. Rockruff. Wigglet. Shuckle. Stoutland. Frogadier. Grandpa. Spoink. Åh, vi fick en Basic Energy Guld också! Två stycken! Tyranitar fick vi också! Tyranitar EX och Guld Secret av Fire Energy. Hur coolt är inte det? Vilken dubbelhit är denna? Så tjusigt! Jag måste ju då faktiskt säga att centreringen på dessa kort har varit riktigt, riktigt bra. Jag vet inte om det är Pokémon som har steppat upp i liksom processen för att skapa korten eller liknande, men alltså, eller om jag bara haft tur. Men det här har varit riktigt bra centrering. Faktiskt, riktigt, riktigt nice. Tyranitar, du ska in i ens liv du med. Så där. Perfekt. All right, vi går vidare. Vi har 4 paket kvar totalt att öppna upp. Gud, vilken video, vi har fått massor med hits. Jag som började med videon bara, men hitraten har varit sådär, lite blandat för oss. Ja, nu har det verkligen gått åt andra hållet. Det är vi glada för. Ska vi säga lite, vad ska vi gissa på? Vi gissar på Fire bara därför, eller hur? Metal. Det blir tvärtom. Gloom. Bronzor. Snubbull. Capsakid. Espeon. Floatzel. Whiscash. Timpole. Pidgey och sen en Togekiss, en annan Pack Pain från Obsidian Flames. Ganska ballt namn ändå på sättet, Obsidian Flames, jag gillar det. Men det känns som att de hade kunnat bomba till det lite mer, men det känns väl ändå som att de laddar inför 151 special sättet. Det verkar vara det som att det är det som alla kommer satsa på i år. Vatten, Psychic. Okej, okay, Herdier, Glimmet, Yungoose, Charmander, Umbreon, Lapras, jättevacker, Masquerain, Espeon, riktigt fin, det är som trots allt en evolution, Cryogonal och en Revavroom EX, en ytterligare hit att lägga in i sleeve och på podiumet. Vad är det för hitrate vi har? Vi har verkligen riktigt tur med den här boosterboxen. Vi ska inte klaga. Det enda som saknas, det är ju faktiskt egentligen en Charizard som är de två korten som är bra. Guld och vanliga Full Art. Vanliga Full Art är nog min favorit. Kastar iväg den där. Just det, vi drar fram en till framsidan. Och så gissar vi på lite Lightning, känns bra. Där har vi den! Boop, Snoopy, Pikachu, we love you!
Alright. Drillbur, Cubchu, Spoink, Planemo. Vi har inte fått den enda Lechonk ännu. Eller Oinkalone. Det är lite tråkigt, jag saknar honom. Pallian Wooper, Belly Bolt och en Thunderous. Alright, vi har dragit Thunderous tidigare. Men sista paketet för denna video och stort tack för att du har tittat. Det är ju, det betyder jättemycket för mig att ni alla är trogna och håller koll på den här kanalen. Nej, men den här kanalen. Och det värmer jättemycket att få se och höra alla fina kommentarer och komplimanger. Men det är grymt. Ni är guldvärda. Fighting! Yes, jag kunde gissat bättre på den också, känner jag. Dratini, Oddish, Swablu, Glimmet, Gumchus, Puppetar, Togetic, Serena. Oh, vi fick en alternate art Houndour. Så söt. Vi har smått med en liten kennel med små hundar, fast det är Houndours istället. Den här var ju vacker, den här var ju grym. Åh, min favorit från den här videon, helt klart. Gud vad den var nice. Riktigt, riktigt fin. Och en Claydol efter det, bort med det Claydol. Åh, så gud vad härlig den här var. Åh, jag blir kär. Den ska in i sleeve. Ögonen böj. Och den också, riktigt fin i centreringen. Jag kan inte säga någonting annat. Alright, ska vi ta fram alla hitsen då? Revavroom, alla vanliga EX kan vi ta bort. Men det här är de vi har. Så gud vilka... Klar etta, Houndour. Vi kan inte, vi bara konstatera, den är supersnygg. Men frågan är vilken av de här som ska ta tredje och andra platsen. För den här var faktiskt cool. Och jag gillar Pokémons, men den här var riktigt cool. Kan man sätta dem en delad andra plats? Får man göra det? Vad tycker ni? Låt mig veta i kommentarsfältet. Jag behöver bestämma en tvåa. Vinner Fire Energy Guld Secret-kortet eller Vesper Queen EX? Låt mig veta, men självklart, Houndour, det är toppen för den här videon. Stort tack för att ni tittade. Glöm som sagt inte att gilla den här videon. Prenumerera på kanalen och som sagt kommentera. Vem tog andra platsen? Så syns nästa vecka. Ha det gott så länge. Hej då!